Men naturen är extrem för att vi har ju de här enorma vattenkraftverken där uppe. Och människor blir, jag tror vi formas av naturen och blir lite annorlunda än om man blir i en stad. I stad är man mera påverkad av andra människor. Kanske man har mera frihet där uppe i norr. Men sen så gör jag ju det mera dramatiskt. Alltså det blir mer dramatiskt när man har en älv som kraschar och så blir det orsak till att människor blir extrema. Så att de kanske de måste reagera fort, de måste rädda någon, de måste rädda sig själv och det handlar om liv och död. Och då tror jag att kanske även du och jag skulle bli mera extrema. Ja, jag tror det. Och vi har ju erfarenheter så att vi vet ju att människor fungerar på olika, blir förändrade. Till exempel Estonia-katastrofen. Eller om man har varit med i ett krig som er nation har varit, så vet vi ju att människor blir förändrade. Och jag tycker det är intressant. Därför att det handlar om identitet. Vem är jag själv under mitt namn, min uppfostran, min moral och allting. När jag är lugn och stilla, då kan jag ha en viss moral. Men om det tas ifrån mig, vem blir jag då? Och det där jag tror att det gör så att ofta vi unga män, eller nu är inte jag ung längre, men unga män vill söka sig till extrema situationer för att få se vem är jag som identitet. Och i Sverige så använder jag då den här katastrofen. Jag menar, man kan åka till Främlingslegionen och bli soldat och se vad händer med mig då under dödsfara. Men i mitt fall så låter jag då en älv komma och älven kan vara lika stark kraft. Jag tror det. Jag tänker att om mitt liv är hotat, alltså jag måste bestämma, vill jag leva eller dö? Kommer jag då hjälpa en annan? Och man kan ju tänka det här med Titanic till exempel, om man var där och kvinnor och barn ska gå först i båtarna. Skulle jag tränga mig före kanske? Det är otäckt att tänka så, för vi vill ju tro att har god moral och jag vill gärna tro att jag stannar och jag hjälper och jag tar mig själv i sista hand, men det kanske inte blir så i verkligheten. Och jag har ju olika typer av karaktärer i min bok och vissa blir extrema och vissa blir till och med onda. Och de känner sig inte onda. Jag tror att den här barn i Lundmark, han är inte en ond människa i hans egna ögon. Han gör bara vad som är rätt för honom. Men naturligtvis är han en psykopat. Men det kanske är katastrofen som gör honom till psykopat. Och hade den inte skett så hade han kunnat vara en trevlig arbetskamrat. Ja, jag tror det. Det är just, alltså vi lever ju i trygghet här i Sverige och Finland och i Skandinavien, att det är så tryggt allting. Så vi ställs inte på sådana här prov. Och jag fick frågan i svensk television om jag har mött någon farlig, dramatisk situation. Och jag tänkte, ja, vad är det mest dramatiska jag har varit med om? Och så kom jag på att ja, men det är ju de 3 gånger som min fru har fött barn. När jag har varit på BB på lasarettet och sett mina barn födas. Det har varit som de mest dramatiska. Och då skrattar ni i Finland, jag menar, som har era krigserfarenheter. Så det är ju, men Sverige har 200 års fredstid och det har naturligtvis påverkat oss. Men det kan också göra att vi svenskar, vi har ett behov av dramatik och kanske våld också. Och kanske därför jag skriver en sån här bok då. Det är kanske därför som Sveriges kriminallitteratur är bland de största i världen. Vi behöver dramatik då, medan om man är i en krigsdrabbad nation så kanske man behöver en annan sorts litteratur. Ja, precis. Gruvindustrin är ju, i norr är det ju järnmalm, den är inte så miljöskadande utan det är ju andra sorters gruvor som är farliga. Men vattenkraften, det är ju fullständig miljökatastrof för en älv. En älv som blir utbyggd, den blir ju förstörd. Fiskens vandringar stoppas och det naturliga flödet och allting. Så den älven blir förstörd. Luleälv är ju förstörd, menar jag. Men i min bok så slår den tillbaka. Den blir fri, skriver jag också i min bok. Och jag har vuxit upp vid Torneälven i Pajala och för mig är det är ett levande väsen. Den har till och med kommit in i mitt undermedvetna så att jag drömmer om älven. Den kommer ofta i mina drömmar. Att jag fiskar eller att jag åker båt på älven eller att jag simmar eller någonting. Vattnet i mitt minne är så viktigt. Och i min bok, nu är det älven som ger tillbaka. Och det är naturligtvis en kritik mot
driften av naturen. Ja, vi har ju precis vår största ekonomiska händelse i historien. Det startas en ny järnmalmsgruva som har gett hundratals arbetstillfällen. Men precis just nu så är det en stor ekonomisk kris. Så att vi vet inte om den kommer att fortsätta eller inte. Pajalas historia nu är otroligt intressant. Alltså från att ha varit arbetslöshet, nedläggning, så får vi järnmalmsgruva. Allting blir rikt, fantastiskt. Och nu ska det kanske stängas för att det är ekonomisk kris. Så vi har kastats mentalt de senaste 2 åren mellan himmel och helvete. Vi vet inte vad som ska hända. Vad hoppar du? Att det fortsätter. Gruvan är ju det är ett villkor för att Pajala ska kunna fortleva. Annars så kommer Pajala ha sagt att det är bara så. Ja, för oss är det naturligt att vara från Pajala är ju från början att man har 2 kulturer, man har svensk och finsk kultur. Och länge så höll jag på att fundera hur mycket procent finne är jag och hur mycket procent svensk är jag. Men nu har jag kommit fram till svaret och det är att jag är 100% finne och 100% svensk. Och 100% same också, för att min mormor var hel same. Så att jag har också rösträtt i Sametinget. Och så är min fru från Holland, från den frisiska minoriteten. Så våra barn har 5 kulturer. Och istället för att göra det som något negativt och belastande så menar jag att det är berikande. Alltså att ha många kulturer, det är som att ha många färger att måla livet med. Om man bara ska ha 1 kultur, då tycker jag att ja, men då kan man ju ha 1 öga också. Man kan ta bort 1 ögat. Det räcker, nu är jag 1 kulturell. Liksom. Och så att enkulturella, att man framhäver detta, det är bara en rest av gammal 1800-tals nationalism. Den är inte aktuell och kommer aldrig att bli det igen, helt enkelt. Det samhället har vi lämnat bakom oss. Men vad som kommer nu, det vet vi inte. Det kan skrämma människor och då kan det uppstå tvekan och tvivel. Men för mig är många kulturer, det är roligt och stimulerar. Ja, jag tycker det är synd. Jag tycker det att precis som vi i Tornedalen borde ha fått lära oss finska, så tycker jag att det är ju en tillgång att lära sig svenska. Och sen får man gärna lära sig engelska och ryska och alla andra språk som behövs. Ju fler språk desto bättre. Och vad gäller Finland så tycker jag ju att det är ju, ni är ju våra bröder, vi är som syskon, systrar och bröder tillsammans. Och så precis som systrar och bröder ska vi ju kunna bråka ibland. Ja, om ni bråkar med oss bara på finska så förstår ju inte svenskarna. Man måste ju dela språk. Nej, jag tycker det är synd. Jag kan ju säga att svenskan den är lite kraftlösare än finskan, men den är ganska bra också på många sätt. Och man kan också bland annat komma in i den svenska litteraturen om man lär sig svenska. Så att det är absolut, tycker jag. Ja, den frågan var väldigt svår, för vi har inte alls den situationen i Tornedalen. Vi har ju enbart svenskspråkiga i våra skolor. Och den finska, den meänkieli som finns där, den är ju väldigt lite. Det handlar om någon enstaka timmar i veckan alltså. Det är en svår fråga. För att om man tvingar på folk kulturer så är det ju inte riktigt bra. Tvinga någon att lära sig ett språk som man inte vill, utan det ska ju komma från inifrån. Och det är väl kanske samma med att om en kultur är hotad, att man kanske vill isolera den lite mer. Men ja, det är en komplicerad fråga. Jag tror nog att vi svenskar, vi har inte den djup i frågan som krävs för att svara på detta, om jag ska vara ärlig. På många sätt så tycker jag ju att Finland har ju varit föredöme på genom att ni har 2 kulturer i er konstitution. Och jag tycker att det berikar ju både er själva och oss också. Det är ju till exempel intressant att finska författare har vunnit Augustpriset på svenska språket. För att man har varit svenskspråkiga. Och för mig är det ju fantastiskt att kunna läsa till exempel Kjell Westö eller Monica Fagerholm. Och de har en annan kultur, en annan ursprung, men de skriver på en fantastiskt fin svenska. Det här kulturblandning och kulturöverskridande, det är väldigt positivt. Och det är lite okontrollerbart. Man kan aldrig veta vad som händer.
I vårat fall i Tornedalen så har vi det här pojkenajto som vi kallar så att man gifter sig över gränsen. Och det är ju också berikande för man, då kommer matkulturen blandas och man kommer in i varandras liksom, kulturer på ett naturligt sätt. Och det, jag tycker det är fint. Det skulle jag nog säga ganska mycket mer när jag kommer till Stockholm till exempel. Eller när jag är i storstad Sverige, den här medelklasslivet där. Människor som inte kan göra upp eld till exempel. Det tycker jag är så otroligt knappt så. Men jag förstår ju, man vet inte hur man gör i skogen. Va? Alltså, det skogslivet kan jag nog säga, det är för mig det finska delen av mig. Att ro på älven och fiska lax eller att stå på älgpass. Och när jag jagar älg till exempel, då är det ju faktiskt finska som pratas i jaktradio. Då är det oftast det som säger, nutse macka, och så ligger älgen där någonstans. Eller, nu hirviga jälkiga och allt möjligt sånt där. Jälkiga, det är ju spåren då alltså. Och via jaktradion har jag faktiskt lärt mig ganska mycket finska. Ja, på ett positivt, naturligt sätt. Jo, men jakten är nog ganska mycket finskspråkig fortfarande. Den mår nog ganska dåligt dessvärre. Alltså på ett sätt har vi ju lyckats få det godkänt som minoritetsspråk. Och det är det positiva. Det betyder att vi får ju statligt stöd för att bevara och berika språket. Men ungdomarna talade mindre och mindre. Utvecklingen går tyvärr neråt. Och, jag vill hoppas att det finns kvar i någon form. Men man kan tänka så här, det positiva med Tornedalen, det är ju att vi har så nära till Finland. För då har vi hela den finska kulturen som bara väntar på att man får tillgång till det. Böcker, litteratur, filmer, allting sånt. Och det stärker ju språket. Men det kanske blir en sån utveckling att i Tornedalen vi går mer och mer över till det vi kallar riksfinska. Oikeasuomea, säger vi. Det är riktigt finska. Det kanske blir så. Så meänkieli, de här gamla mie och sie och lähet här och arbetsförmedlingki och sånt där. Sådana där för svenska. Det kanske försvinner och så blir det mer av riksfinska på sikt. Det kanske blir så. Lite synd är det. Till exempel liksom det här som rinner mellan Sverige och Finland, det heter faktiskt Väylä. Det heter inte Tornionjoki. Joki, det är en liten, liten bäck. Och det som rinner mellan våra länder, det är en Väylä. Och det är meänkieli alltså. Bara som exempel alltså. Men om vi till sist att det blir Tornionjoki hos oss också, ja, då har vi tappat meänkielen. Kan din barn ha meänkieli? De kan lite grann, men inte... Vi har ju, i och med att min fru är från Holland så har vi, jag har sagt att det viktigaste för dem är att lära sig frisiska språket. Min frus modersmål, så att de är tvåspråkiga men det är frisiska och svenska. Och så försöker jag prata lite finska med dem också så att de får lite en grund. Så det är, men nej, det är nog svårt att se hur det språket ska bli levande faktiskt, i min familj också. Jo, jag har det och så har jag precis avslutat en pjäs också som handlar om det tornedalska queer-mentaliteten. Många säger att vi har inga queer-problem i Tornedalen, men det faktum är att jag känner själv många, både homosexuella och lesbiska personer i Tornedalen. Många, men jag känner några stycken och jag har skrivit en pjäs om detta, att vara queer i Tornedalen. Ja, det är lite olika och det är pjäsen heter Tukkipojat, alltså flottarpojkarna. Och jag brukar skoja, det är ungefär som YMCA-låten där, alltså i de mest manliga miljöerna så finns det... Det är lite som Brokeback Mountain, vad händer i flottartälten på kvällarna? Nej, men den är gjort med mycket humor för att vi har en sån där machokultur på många sätt i Tornedalen. Och jag är ju ganska knapp så, alltså ganska då... går mellan könsrollerna i mitt skrivande. Att skriva är ju en ganska omandig syssla. Så att då tänkte jag att nu ska jag då framhäva det här att utvidga mansbegreppet så att säga. Det ska bli lite större. Så det har jag bland annat då. De är på turné då, två killar. Och den är på både svenska och finska, den pjäsen. Då, med lite bland annat finsk tango har vi med som ett litet queer-tema.
Så att det är ett av projekten. Sen har jag ett projekt med en samepjäs som vi håller på om, Stor Nila. Och sen blir det nya böcker. Att skriva det är att alltid ha någonting på gång. Man håller på hela tiden och hjärnan jobbar automatiskt. Det, liksom, det fyller på. Det är som att en brunn, man tömmer och tömmer på vatten, men det rinner hela tiden in nytt vatten.